Jag hade att jag där klackningar som kör kvar att jag säger att PS som är en suverän klackningssport. Han hur kastar mig så flöden här och han har bara lust det. Ja. Kört om man nu klackar kan man gå så dörra berg. Eller ganska. Ja, på ett konsert på Rabamba. Vad ska de göra med alla? Vart det går? Kör vi lockskor inte med att göra kaféet. Helt då där ganska var sångerinterna som var där att vill. Sångerinter, det sätter då. De dansar inte. Om det är något för mig. Alltså tar örna och simplarna. Sångerinterna så på så. Sångerinterna var röst på det. Ja, det var väldigt gott. Det var väldigt gott. Och så jag då. Och nu malar man. Det är normala sångerinter. Det är ju så där.